det här är Pino. Idag ska Pino gå ut med hunden. Pino håller hårt i kopplet. Hunden är så glad. Hoppsan, vad händer nu? Nej, jag kommer skoja. Nu snurrar jag. Hunden skäller, fåglarna flyger. Hunden kissar och Pino väntar. Pino kastar en pinne. Hunden springer efter. Så ja. Men vad har hunden hittat? Mamma då? En mamma, titta, där är hunden. Och en till hund. Mamma då? Mamma hunden. Så kan mamma få den där nu kanske? Har vi filmat här i 2 minuter också. Bra. God morgon på er. Ny dag, onsdag, 1 juli. Vi ska till juli. Juni är det då fasiken. Vi ska till BVC nu. Klockan är 20:09. Så att vi ska gå dit alldeles strax. Vi ska vara där 9:45. Sen så kommer en kompis hit. Kajsa som fick barn. Hon kommer hit. Just det var det vi måste göra nu. Bra att Nelly sitter här. Du ska få lite vatten Elsa. Jag köpte ju en present till Kajsa och Astor. Eller ja, jag vet inte vem presenten mest är till. Men jag köpte i alla fall en present så att ni ska få se. För jag har inte fixat den för 5 öre. Så att jag måste liksom ta och göra det nu innan de kommer känner jag. Så vi har tavla och vi har poster. Nu kör vi. Nu blev det jättemycket stress här känner jag. Eftersom att vi ska till BVC snart. Men så här är ju tavlan. Nej, min nagel gick av. Nej, sakfläsk. Nelly, vad håller du på med morsan? Ja du, det vet inte morsan själv snart knappt. Hej på. Ska vi pilla bort det här då? Plasten som är på båda sidorna. Nu ska ni få se här. Här har jag köpt en poster då. Till lilla Astor. Här. Så den ska vi sätta i nu. Och sen så hoppas jag att Kajsa blir nöjd över den här. Det är typ det man är rädd för. Nu tror jag att Astor var uppåt, va? Vi provar att göra så här. Ja. Bra Nelly att du är så nöjd. Nämen. Det här blev ju svinbra. Det här hoppas jag verkligen att hon kommer tycka är fint. Hon tyckte att tavlorna var fina förut, så att jag hoppas på att det, ja, att hon känner samma. Sen, men nu så måste vi snabba oss, klockan blev 9:30, vi ska vara där om en kvart, herregud. Så jag ska bara byta blöja på Nelson, nej jag ska inte byta blöja, jag ska byta kläder på Nelson och sen så åker vi. Hur stor du är tjejen. Så Nelly är extremt gnällig, alltså en kompis ska komma hit nu med fika och lite så, ja Kajsa skulle komma hit, varför ser en kompis för när jag redan sagt att Kajsa skulle komma. Alltså, så jag blir så himla irriterad på Nelly bara för hon är astrött redan nu så att hon kommer bara kunna stanna här en pytteliten stund eftersom att hon är så himla jäkla gnällig hela tiden. Så jag ska bara försöka städa av lite nu innan de kommer. Nelly har sovit i typ 1,5 timme nu. Så att jag tänkte också försöka lägga mig och sova en liten stund. Inte med någon.
Hej, vart är lampan då? Vet du vart lampan är? Va? Ja. Nej men. Vi har i alla fall fixat soffan nu och hållit på. Jag har duschat också. Så jag hoppas att de kommer och hämtar den snart. Så att vi kan fixa ut sängen och sånt där. Men det blir ju svinbra. Hej! Alla andra är där ute, Tommy, mormor och Noah. Men jag och Nelly ska sätta oss här in och leka lite. För att hon kan inte vara ute. För hon vill bara gå och krypa. Så sätter vi oss här ute istället. Eller inne. Jag sitter och redigerar lite nu. Alltså det blev så himla himla stressigt. De blev väldigt väldigt sena. Alltså herregud vad det har krånglat alltså. Det är helt sinnessjukt. Han skrev ju igår att han skulle åka efter jobbet klockan 16. Och tydligen bodde han i Stockholm. Alltså han åkte från Stockholm för att köpa min soffa för 900 spänn. Alltså oh my god. Jag var ju lagom förbannad nyss alltså. Herregud det var nej. Nej säger jag. Han var här vid 7:30. Alltså Nelly var ju trött redan vid klockan 6 och bara gnällde och gnällde. Och jag bara, men alltså vart är ni? Skrev jag vid 5:30. De bara, ah, nej vi är vid Enköping nu. Jag åker ju från Stockholm liksom. Han bara, men du kunde inte ha sagt det då? Alltså inte fan trodde jag att någon från Stockholm skulle åka hit och köpa en jävla soffa. Eftersom att jag frågade igår när han skulle komma. Ja, efter jobbet vid 16 slutade jag. Då tror man liksom typ max en timme. Nej, och 2 timmar tog det från Enköping. Alltså, 2 timmar. Jag orkar inte. Så att, alltså barnen har ju precis somnat typ. Alltså klockan 8 somnar de. Ja, 7:45. Klockan är 8:45 nu i alla fall. Så att jag ska bara redigera klart det här. Och sen så skulle Linus komma. Han skulle köpa med Max till mig. Oh my god. Så att det ska bli jävligt gott. Men ja, jag ska i alla fall sitta och redigera nu. Och sen så tänkte jag sätta på mig den här. På mina fötter. Den skulle man ha i 20 minuter. Så jag tänkte att jag skulle testa nu när jag sitter här och redigerar. Så vi sätter på den på en gång. Hej Linus. Hej. Nu så ska vi äta pommes med green and garlic och triple cheese med extra saltgurka. Jäkla gott. Vad ska vi kolla på? Vad du vill. Nej, inte vad du vill. Det är inte bra. Nej. Vad är bra då? Desperate Housewives. Nej. Vill du se det så kan du kolla på det. Okej. God morgon, god morgon. Vi sitter och äter lite frukost nu. Alltså klockan är 7:55 och en kille har redan varit här från hyres, eller alltså det vi hyr ifrån. En kille därifrån har varit här och fixat avloppen för det blev totalstopp här i diskon. Så att han var här och fixade nu. Jag bara nej, alltså det är totalstopp. Han bara försöker med en grej, var här i 2 sekunder och sen var det... Och sen var det klart och sen gick han. Ja. Det var ju lite komiskt. Du får snälla. Ja, du måste sitta still på stolen. Så, så att vi sitter och äter lite nu. Hur har första natten... Hur har första natten gått då, Noah? Nej. Mamma sover i vardagsrummet. Ja, vi flyttade mammas säng. Mm. Var det mysigt att sova i vardagsrummet? Mm. Mm. Noah kom upp i natt. Och sen så låg vi och sov så här. Och sen helt plötsligt så känner jag att jag får en jättestor knäning. Alltså hans knä här på piercingen. Så det känns som att det bara börjar blöda. Fy fan, vad ont gjorde. Ja, den vattnet. Men nu så ska vi bara äta lite frukost nu då. Och sen gör det i ordning oss till förskolan. Min plan idag var att vi skulle åka och handla på en gång när vi hade lämnat Noah på förskolan. Men eftersom att Nelly var vaken då redan vid 7 så var hon svintrött. Så hon somnade liksom för en timme sedan och klockan är 10:30 nu. Så att jag sitter bara här och kollar TikTok och ja. Det är det jag gör klockan i alla fall 10:30 nu. Så att jag tänkte försöka börja redigera en video. Så jag för över lite videos från telefonen också till datorn så ska jag börja redigera lite sen. Och så nu är det snart dags att äta lite lunch och sen får vi se ifall vi åker och handlar sen istället eller hur vi ska göra. För jag skulle behöva åka och handla lite ersättning och sånt. Om jag inte bara ska ta det på, alltså här i stan tänkte jag säga, i stan, i byn, i hålan som jag lever i. Vi får se hur det blir när hon vaknar och allting sånt. Men vi får se om jag orkar redigera än så jag kanske ska passa på att sova lite jag också.
Jag sitter ju ändå i sängen i vardagsrummet liksom. Jätteskönt. Så att ja, jag hör av mig sen, tänkte jag säga. Nelson vaknade precis när jag la mig i sängen och skulle sova. Så att klockan är liksom 11, så jag ringde till gammelmormor nu och kollade ifall hon ville luncha med oss. För då åker vi till Köping och handlar och lite allt sånt där samtidigt. Alltså hon försöker kämpa för sitt liv. För att ta iPaden. Bra! Så vi ska snart åka och luncha lite, tänkte vi. Jättemysigt. Ni har ju faktiskt inte fått sett hur det har blivit, men här inne är det verkligen kaos. Alltså, det är så tomt här inne. Så jag tänkte försöka ställa i ordning lite här nu innan gammelmormor kommer, men så här ser det ut nu i alla fall. Så får vi se hur det ser ut sen. Var det gott med majs? Det var gott. Alltså min tv har kommit nu. Det skulle ju ta jättelång tid, sa de. Men det här gick ju skitbra. Så att den här är hemma nu. Där har vi dricka som jag köpte. Sen så köpte vi inte så himla mycket mer. Det är lite så här gröt, klämmisar, välling och ersättning. Men alltså hörni, den här jävla tvn. Alltså försöka få upp den. Det var en tjej som körde lastbilen. Alltså en stor så här jävla lastbil. Hon bara, nej men alltså jag kommer inte upp med lastbilen. Här precis utanför mig. Jag bara, nej okej, okay, ja men ja, då skulle de i alla fall ställa sig vid vägen. Men egentligen så kommer man upp med lastbil här. Alltså de har gjort det förut när jag köpte den här jättestora mattan till exempel. Så man kommer ju upp om man kan köra lastbil och liksom vet hur man ska göra och liksom så här trånga utrymmen och allting. Men sen förstår jag också att det är skitläskigt, alltså jag hade ju aldrig pallat det. Nej, så jag fick ju gå ner till vägen liksom en bra bit ner på vägen och hämta tvn. Men som tur var så var hon så himla snäll så hon hjälpte mig att bära den. Alltså det var så tungt. Alltså jag har så ont i den här armen nu. För att alltså jag ville ju inte visa att jag var svag. Så jag försökte ju verkligen bära tvn hela vägen. Jag bara nej, alltså nu måste jag pausa precis här utanför. Alltså jag höll på och dö. Och nu har jag liksom så jäkla ont i armen. För att jag liksom försökte göra mitt bästa. Mitt absolut bästa. Och hon bara, ja det var lite tungt. Och så står jag där när vi har bärt klart. Jag bara, hon bara, vad namn? Och jag bara, Amanda, vad stiger den? Vad sa du? Vad stiger den? Jag orkar inte, men nu har i alla fall Nelly somnat. Vi ska åka och hämta Noah om en timme. Så att jag ska bara lägga mig och ta det lugnt nu och vila min arm. För det behövs. Oj, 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 oj. Du blir jätteblöt ju. Oj! Ja, den kan du också hoppa i. Hoppla! Oj! Och den här lilla då, Noah? Den! Här har du en vattenpöl, här. Bra! Vi har tagit med alla regnkläder och gummistövlar och allting nu. Och här är den sista vattenpölen. Bra! Nu är du blöt du. Eller hur? Ja. Mm. Får jag dricka på dig? Ja, du får sitta. Ja, du kan börja titta. Mm. Får jag dricka? Ja, han ska titta. Titta. Nelly får bada lite nu. Hej Sien. Hej, äter du gräs? Och snor hade du. Kom till mig då! Kom då!
Bra, tjejen! Kom då! God morgon på er. Alltså, vad hände ens med vloggen igår? Jag vet inte. Jag hänger liksom inte med längre, för att det har bara hänt så otroligt mycket den här veckan. Alltså, så här, mentalt typ för mig. Så det är lite så här att jag inte orkar bry mig typ. Eller alltså, jag är så här, jaha, jag är typ tom. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är bara så här, ja, skitsamma typ. Det var lite grejer som har hänt i alla fall. Men jag har inte gått in på det, för det finns typ ingenting att säga. Jag ska i alla fall äta lite frukost. Innan jag avslutar så tänkte jag att jag skulle visa er hur det ser ut i Nellys rum och hur det ser ut i vardagsrummet, så att ni i alla fall får se det. Okej, men så här ser det ut i vardagsrummet just nu. Jag har inte hunnit fixat någonting nu liksom, men där ser ni stora tvn och sängen. Planen är nog att jag ska skjuta sängen lite längre in här mot väggen. Tror jag. Och sen att tv-bänken ska vara med knapparna utåt på den sidan. Förstår ni hur jag tänker? Så den liksom står mot sängfötterna där. Alltså, ja, där man har fötterna. Så i alla fall tanken. Och sen är ju tanken då att soffan ska stå här sen. Alltså så, där. Nu är det kaos, jag måste fixa ut mattan och allting sånt lite idag, tänkte jag. Men så långt har vi kommit än så länge. Och sen här inne ska ni få se. Nu ser det ut så här här. Jag höll på och fixa lite här igår. Så att jag ställde dit den där bänken där. Och sen så rensade jag ur alla kläder som var där i. Och liksom la till de som jag, alltså som jag inte kommer använda till Nelly, och de som är för små och allting. La en stor hög där, och sen började jag liksom rensa här min garderob och få lite ordning här, för ni ser ju hur det ser ut där. Så liksom lägga trosor och strumpor i en låda och sånt där, men så här ser det ut än så länge i alla fall. Ja, jag ska flytta mattan lite, den ska inte ligga precis här nu, utan jag vill ha den typ där vid hennes säng. Men så ser det ut nu i alla fall. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, så syns vi igen i nästa. Ha det så jättebra. Hej då. Nu får du se en kejda. Ja. Hej då. Nelly också, hej då. Ja.